ska vi fortsätta. Och vi ska borra lite mer i det akademiska perspektivet. Vi inledde ju här med WASP, så vi tar upp hon som leder WASP. Hon är också KTH-professor. Hon sitter i FAMs styrelse. Och förra året så blev hon utsedd till näringslivets mäktigaste kvinna i Veckans Affärer. Dani Kragic, välkommen upp. Hej. Välkommen, Dani. Det är ju otroligt spännande detta med WASP. Jag tänker så här, jag måste fråga dig. Hur mycket bryr sig akademin om det här med att göra gott? För tekniken i sig är ju, som ni forskare brukar säga, varken ond eller god. Utan det är människorna bakom som sitter och programmerar och som styr. Ja, kanske. Sådär. Du ska få korrigera mig alldeles strax. Men vad skulle du säga? Bryr sig akademin egentligen om det här med ont och gott? Men absolut. Alla vi som jobbar och utvecklar teknologin, så gör vi det för att vi vill få ett bättre samhälle. Vi vill få det bättre för människan och sen underlätta alla typer av jobb. Och när det gäller då både AI och kanske då fysiska system, robotar, så brukar man prata om att dessa system ska ersätta 3D-jobben, där 3D står för Dirty, Dull and Dangerous. Och det är fortfarande så idag att det är väldigt många människor som gör de här 3D-jobben. Så frågan är hur på bästa sätt får vi ut den här tekniken så att den ersätter människan i de jobben som människor inte bör göra. Mm. Och vilka frågeställningar är viktigast då? Forskar man på liksom vinkeln, göra gott vinkeln? Vad är det för frågeställningar som räknas? Delvis så har Markus nämnt det här med HS, humaniora och samhällsvetenskap. Och jag kan bara läsa, och det blir nu på engelska, bara för att ge lite idéer. Vad är det för typ av projekt man finansierar och vilka frågeställningar man har? Till exempel, which values and norms should be applied when we assess the function of autonomous AI systems from the ethical perspective? How to design AI systems so that their use improves the lives of individuals and the society. Methods that study the political molding of public opinion in various media and so on. Alltså det är ju väldigt brett. Mm. Och väldigt spännande. Ja, väldigt spännande. Men det som jag tycker är väldigt speciellt med den här satsningen, WASP-satsningen, det är ju att det är satsningen både på den tekniska biten, utveckling av grundläggande metoder som baseras då inom eller på matematiska datalogiska metoder. Men sen är det humaniora och samhällsvetenskap. När man tittar på då svenska forskningsråd, internationella forskningsråd, det är ju väldigt lite multidisciplinär forskning som finansieras samtidigt. Och här, den här tekniken kräver bägge ben som ska samarbeta. De som ställer rätt frågor, men sen de som utvecklar den grundläggande tekniska biten i linje med de etiska, moraliska frågeställningarna, och sen går det in mer mot då politik, demokrati. Spännande frågor. Den här kombinationen är, som du säger, ganska unik att ha inom ramen för samma program. Du, vi var inne på det lite, jag och Markus också. Det här med utbildning är ju oerhört viktigt när det gäller digitalisering och kompetensutveckling och livslångt lärande och sådär. Vad skulle du säga, är vi människor mogna för den här tekniken, och är tekniken mogen för att möta oss? Men det är också väldigt intressant att reflektera över det, att det har aldrig i människans historia varit lättare att utbilda sig. Digitaliseringen har gjort att kunskap är tillgänglig till oss alla. Det är bara att gå och hitta information där ute på nätet. Man kan ta webbaserade kurser till exempel. Man kan titta på YouTube-videos där folk förklarar olika matematiska ingrepp om man är intresserad, angreppssätt, om man är intresserad av det. Men det är inte bara på grund av det att folk bara går och lär sig saker. Det finns väldigt lite intresse. Det är delvis på grund av rädslan. Kanske på grund av att man vet att det är väldigt mycket matematik som ligger i grund och botten, och inte alla är intresserade av matte och så. Så det här ansvaret, och det är någonting som vi har diskuterat mycket idag. Jag satt ju hela morgon på Vinnova och jobbade på Sveriges AI-agenda som ska snart komma ut. Vilka insatser måste regeringen också göra för att den här utbildningen sker? Alltså redan från dagisben. Vad säger ni till politikerna? Det är Ibrahim Baylan och Anders Ygeman som håller i det här med AI-agendan. Det är en annan sak vad de gör sen. Ja, så är det ju alltid med politiken.
Ja, det som är väldigt viktigt är att det finns en då, alltså, möjlighet att, för alla att få tillgång till den här kunskapen. Och Finland har ju varit väldigt tidigt ute och byggt just den här kursen Elements of AI som nu alla den här finns i kan Sverige ta. Också. Det finns i Sverige. Jag har faktiskt loggat in och börjat. Det är väldigt vad stort tyckte för du? Mig. Svenska, nej, jag har ju bara engelska? Gjort några timmar. Jag kör på engelska. Det är alltså en kurs Elements of AI. Där kan ni gå in och så lär man sig typ 30 timmar stod det att det skulle precis, ta. Så man kan faktiskt få kurspoäng för det. Aha. Högskolepoäng. För jag är bara inne på min kanske tredje timme så jag har inte kommit så långt. Men det är spännande. Och det kostar ingenting. Nej. Bra. Så jag tror att det är det. Det är tillgängligt och det är lätt att börja och det är väldigt mycket förklaringar, begrepp och så vidare och sen kanske blir det lite svårare mot slutet, men man gör det själv liksom. Det är ingen som utvärderar en och så vidare, så kan man spendera hur mycket tid man vill med varje fråga och så vidare, och det tycker jag är roligt. Den andra handlar om, och det är kanske som jag tycker att vi inte gör tillräckligt, och det är att utbilda våra lärare. Det är en sak att vi har tillräckligt många forskare och lärare på våra lärosäten, alltså universiteten. Men vad händer med de lärare som jobbar i grundskolan och gymnasienivå och sen inte minst alltså redan dagis? Och idag så togs det upp under just den här Sveriges AI-agenda-mötet att man kanske borde fundera på hur man får barn att tänka logiskt, datalogiskt redan på dagis. Och vissa förskolor gör det. Jag har en liten tjej då på 5 år som bygger robotar då av gamla kartonger. Men hon har också en mamma tycka. Som är och en pappa också. Och det kan man också undra. Liksom, då, är det, ja. För min 9-åring bygger inga robotar. Nej, jag vet. Men så. Man kan göra sina barn sjuka på olika sätt, absolut. Men det som jag tycker är viktigt är att det här med tekniken och det man läser i tidningen, att i Sverige tror barn att man har anlag för matte. Att det är någonting som du föds med. Nej, alltså jag vet att matte är någonting som man tränar och blir bättre på genom att arbeta hårt. Och det bör alla veta. Och det, jag vill gärna att min dotter ska få veta det. Att det är inte liksom att du kan eller inte kan matte för du föds liksom en viss typ av hjärna. Det är för att du ska jobba hårt och lära dig hur tekniken utvecklas och används och så vidare. Och det tycker jag, så kan man börja. Man kan börja tidigt och bara för att ta bort just den här rädslan. Men det där är för svårt för mig. När kommer den här AI-agendan ut? Gruppen ska träffa ministrarna nästa vecka och sammanfatta det vi kom fram till. Sen får vi se vad de gör av det. Det kan inte, det vågar inte jag säga. Det får vi lämna till politiken. Tycker du att det finns, hur ser samarbetet ut mellan akademin och näringslivet i den här frågan? Finns det tillräckligt med utbyte? Jag tror att igen, WASP har ju varit en fantastisk då, satsning på så sätt att man satsar på akademiska doktorander och industridoktorander. Det är personer som är anställda på företagen som är med i samarbete eller det här projektet som faktiskt får pengar och avlönar sina anställda för att göra forskarstudier. Wow! Det tycker jag är helt fantastiskt och det är en fantastisk forskarskola och det blir 400 då doktorer som kommer ut. Och det kommer företagen till del direkt? Precis, en tredjedel, om jag inte minns nu fel, blir det de här industridoktoranderna som är verksamma, fortsätter i industrin och så vidare. Och vi hoppas att de företagen kommer också lyckas att behålla dem med den kunskap de får under sin då doktorandtid. Det är det, men sen vill jag också säga att till skillnad från andra länder som till exempel USA där jag spenderade en hel del tid så är det inte så väldigt vanligt med att akademikerna håller på consultancy till bolagen och att det finns inte så väldigt mycket rörlighet mellan akademin och näringslivet. Och det vill jag jättegärna förändra. Så en sak som vi nu testar med H&M och några då bolag som är med i WASP är så kallade internships. Så att folk som gör akademisk karriär och är kanske på postdoc-nivå eller biträdande lektornivå en del av året, kanske då 30% eller 40% av sin tid spenderar och jobbar med en kanske AI-researchgrupp på något bolag. För att bättre förstå sig på vad är det för data bolaget har tillgång till, vad är det för problem de jobbar med, vad är det för infrastruktur de har för att jobba och lösa olika typer av problem. Och jag tror att vi behöver väldigt nära relation för att man ska kunna sen komma till nästa nivå tillsammans. För att vi är ändå liksom väldigt litet land.
Så vi måste ju hitta alla sätt att få bättre samarbete. Mm, men det här är ju två väldigt bra konkreta exempel på hur man närmar sig varandra och hjälper varandra. Så att jag hoppas att det blir fler företag som kommer in i VASP och som är intresserade av att få industridoktorander. Som får de här möjligheterna också. Vad skulle du ge för tips till det här gänget som ju ändå är chefer på hög nivå i näringslivet om de nu vill kunna bidra med digitaliseringen på ett bra sätt? Ja, men jag tror att det är oerhört viktigt om man inte har samarbete med akademin. Man kan ju alltid börja med exjobbare som man bjuder in och som spenderar 6 månader på att jobba på ett visst typ av problem. Men sen tror jag att 6 månader eller 20 veckor, vad det brukar vara, är väldigt lång, alltså kort tid för att göra något seriöst. Så att jag tror mycket mer på de här lite längre samarbeten, kanske på lägre nivå. Så det är någon som är på 20-30% i företaget och sen resten i akademin. Men att det är verkligen någon som får avlöning, någon som sitter. Och det är inte bara att man ger 100 000 in kind och sen hoppas på det bästa. För så funkar det faktiskt inte. Så man måste ju fundera på andra typer av karriärer, andra typer av tjänster. Så att jag hoppas att vi kommer att se mer av det. Mm. Du, jag vet att du också sitter i HM:s styrelse. Vi ska alldeles strax träffa Chris Wiley som ju är ganska ny på HM. Skulle du kunna ge något exempel på hur H&M tänker när det gäller att jobba med digitaliseringen och göra gott med digitaliseringen? Många olika saker. Det är ju såklart att många bolag har ju av den typen måste lösa stora logistiska problem och hur på bästa möjliga sätt levererar man varor till exempel. Det kan man använda sig utav olika typer av AI och maskininlärningsmetoder för att göra det optimalt om jag kan eller får använda matematiska uttrycket. Men sen handlar det också väldigt mycket om återvinning och kommunikation. Delvis vilka kläder till exempel vi ska köpa, hur mycket av viss vara vi behöver, hur man tar hand om sina kläder. Mm. Men sen inte minst återvinning och återanvändning. Och här måste man jobba väldigt nära kunden på ett väldigt försiktigt sätt. Kunden ska inte skrämmas, det ska inte vara skuldkänslor att jag konsumerar kanske för mycket men att jag konsumerar rätt. Och att man gör en resa tillsammans med kunden där kunden då lär sig tillsammans med företaget hur man konsumerar saker på ett sätt som är hållbart. Hur kan det se ut rent konkret? Jag kände direkt när du sa återvinningar att jag får lite dåligt samvete. Hur ska du hjälpa mig då att navigera här nu? Ja, delvis är det att ta hand om kläder från början så att du vet även om du inte ska ha dem kanske i 10 år så kanske kan någon annan ha dem och använda sig av kanske selfie eller något liknande för att kläder ska konsumeras lite längre, att man inte bara slänger och så vidare. Och det för med sig just det här, hur tar man hand om kläderna, hur tvättar jag, hur vädrar jag och så vidare. Och den informationen kanske behövs. Inte alla vet hur man gör liksom, med sina sidenbluser och så vidare. Sen är det här med återanvändning, inte bara alltså, hur kan man då göra om sina plagg och göra något roligt av det. Så det kanske blir 2 kjolar som blir en klänning eller något liknande. Och där är vi ännu inte som kunder. Vi gillar att köpa nytt, man kanske inte gör om så väldigt mycket. Och jag är uppvuxen med det, så att jag hoppas att många fler ska göra det. Du syr också ganska mycket, ja, vet jag. Det gör jag. Jag blir lite sugen på att göra om lite här, inte din kanske, men min. Du ser, jag har världens bästa jobb. Jag har världens bästa jobb. Vi får slåss om detta på scenen idag. Danny Kragisch, stort och varmt tack för att du var med här tack idag. Så mycket. Tack så mycket.